Olle, vad är ditt intryck av GLS-stävnen här? Ja, nu är det först för er så stävnen så att man vill näkra för förr och jag har väldigt gott intryck av den. Otroliga väl fyrskiphaldige. Det glöjer väl och så är det omättliga spännande och hovvetjande fyrlästrar som bäge är upplysande men ösn gör det näkan huxa om alltså. En näkar fyrlästrar som du särskilt har stäcka vi? Näkar som du särskilt finns till att stäcka? Ja, nu är jag lärare dagligt så jag vill säga att jag har fäst med vik och så otroliga välläser fyrläsarhaldarna doa att få bådskapen fram. Det doa där omättliga väl. Ösn uppa se flykting. Men annars hade jag att his senaste Adam Hamilton var särskilt avhåvärd tog att han vidgjorde ett torsfört ävne och på en äggveliga mjukan mata. Och det hade ju varit rörande.